nu har satt sig ner redo för att prata mer om Socialdemokraternas stora väljartapp. Ulf, vad ligger bakom det? Ja, för att förstå det så måste man titta på hur den här mandatperioden har varit. De här fyra svåra åren som Stefan Löfven har haft som statsminister. Den regering han bildade från början var svag. Han fick inget napp på sina inviter till de borgerliga. Och det dröjde inte länge förrän Sverigedemokraterna använde sin starka vågmästarroll till att stoppa regeringens första budget. Och efter bara några månader som statsminister var Löfven på väg att kasta in handduken. Regeringen kommer den 29 december att besluta utlysa ett extra val. Och det här är för att låta väljarna nu ta ställning i detta nya politiska landskap. Ulf, det blev som bekant inget extra val. Nej, Löfven räddades faktiskt av alliansen. De ville inte heller ha något extra val. De trodde att det bara skulle gynna Sverigedemokraterna och skapa kaos i politiken. Därför gjorde man en uppgörelse med regeringen för att stoppa SD. Vi som står här tillsammans idag, vi är beredda att ta ansvar för att Sverige ska kunna styras. Det är en blocköverskridande överenskommelse som vi kallar för decemberöverenskommelsen. Och den överenskommelsen blev inte särskilt långvarig. Nej, den varade mindre än ett år och skrotades redan i oktober 2015 efter hård kritik. Men i praktiken har den ändå levt kvar eftersom alliansen har avstått från att lägga någon gemensam budget. Och Löfvens regering har kunnat fortsätta trots att den inte har någon majoritet bakom sig. Mm. Parallellt med det här, den stora flyktingkrisen. Ja, och det har varit regeringens absolut svåraste prövning. Och det dröjde ett tag innan regeringen la om politiken. I september, när antalet asylsökande redan hade börjat öka kraftigt, framförallt från kriget Syrien, så deltog Stefan Löfven i ett möte för att välkomna flyktingar. Mitt Europa, det tar emot människor som flyr från krig. Och vi gör det solidariskt, vi gör det gemensamt. Mitt Europa bygger inte murar. Ja, så lät det då, men sedan kom fler och fler asylsökande till Sverige. Det blev kaos i mottagandet. En del fick sova i tält. Det fanns inte tak över huvudet på dem. En del fick sova på golvet i Migrationsverkets kontor. Och i november 2015 kom den stora åtstramningen med tillfälliga uppehållstillstånd, ID-kontroller, skärpta regler för anhöriginvandring och ålderskontroller för ensamkommande. De senaste veckorna har jag blivit helt övertygad om att bästa sättet att hjälpa mina miljöpartistiska kommunalråd är att ändå göra någonting. Är det hanteringen av flyktingpolitiken som har försvagat Socialdemokraterna mest? Ja, det får man säga. Jag tror det är viktigaste orsaken. Men vi har också sett till exempel IT-skandalen i Transportstyrelsen, om du kommer ihåg den, som orsakade stor kris förra sommaren och som ledde till att flera ministrar fick avgå, man fick ombilda regeringen. Och så har vi bilbränderna, gängkriminaliteten, köerna i sjukvården, den hårda kritiken mot att funktionshindrade inte får den personliga assistans de har rätt till. Mm. Finns det ingenting som Socialdemokraterna har gjort bra den här? Det måste vi göra. Ja, ekonomin har ju gått som tåget. Sen om det är Socialdemokraternas förtjänst eller inte. Men det har varit högkonjunktur, stora överskott i statens finanser. Har det blivit hundratusentals nya jobb. Arbetslösheten är den lägsta på 10 år, färre lever på försäkringssystem och nyanlända kommer snabbare i jobb. Men det här har inte Socialdemokraterna fått fram så mycket. Det har kommit i skuggan av de andra problemen som har dominerat debatten. Mm. Vad kan Socialdemokraterna göra för att vända den här trenden då? Ja, nu försöker de ju komma med stora utspel precis i slutspurten. Det var ett stort vårdutspel tidigare med 3 nya miljarder för att minska köerna i vården. Och det riktiga valfläsket, om man ska säga så, var den här familjeveckan, alltså extra ledighetsvecka för föräldrar som har barn mellan 4 och 16 år. Det är ett frikostigt löfte, rena godispåsen för stressade föräldrar. Men om det ger uppsving i opinionen är tveksamt. De mätningar som har kommit efter det tyder inte på någon stor uppgång för Socialdemokraterna. Och de andra frågorna fortsätter att dominera debatten. Mm.
Tack så mycket för det, Ulf Kristoffersson med